John Lindberg trio. Det låter ju inte så häftigt kanske. Eller? Nej. Men det har blivit så på något vis. Jag tycker att det funkar bra ändå. Men om man säger som allting börjar så var det ju jag satt och spelade gitarr hemma i Järbo i byn. Och så fick man några spelningar och så kändes det dumt att ha någon bandnamn när man var själv så där liksom. Det är ju enklare att säga John. Nu kommer John att spela med sin gitarr liksom. Så vart det John Lindberg och så vart det lite spelningar och sen när jag började högstadiet så träffade jag en kille som heter Patrik som vid det tillfället inte spelade något instrument överhuvudtaget eller aldrig funderade på det heller. Men vi fann väl en bra kontakt med varandra så att vi började lyssna på musik tillsammans liksom. Ja, han kom hem till mig och jag följde med han hem och vi lyssnade på rock'n'roll och då tyckte jag så här, fasiken, jag skulle verkligen behöva stå bas liksom. Det är det som är grunden till rockabilly för mig så där. Och då sa jag, nu ska du lära dig spela bas, Patrik, så kan du hänga med mig när jag har spelningar. Han bara, nej, vadå? Så han var lite emot det först. Men då gick jag bakom ryggen på han och ringde till lokala musikskolan och hyrde en bas. Så körde jag hem, jag och min pappa körde hem basen till honom och sa, nu ska du lära dig spela bas. Ja, okej. Okay. Så då jag hade vi prövat bas förut så jag kunde det lite grann, liksom så här släpptekniken som man använder. Så då visade jag honom det liksom och så jag tror det tog en vecka ungefär, sen kunde vi börja spela tillsammans. Så då repade vi som tusan och sen var han med och på spelningar, så var vi igång liksom. Då var vi två gitarrer och en bas. Och sen träffade vi på en annan kille som hette Thomas som spelade trummor ett tag. Och sen ja, lite om ja, vi spelade på lite sådär och till slut så hoppade Thomas av och vi fick in Jocke. Jag vet inte, jag träffade John, jag vet inte när jag träffade honom. Jag träffade honom när jag var väl 16 eller 17 tror jag. Han är ett år yngre, på högstadiet. Men innan jag kände han så tyckte jag, vad fan är det för jävla bonde, tänkte jag liksom. Men sen så var det liksom att man började lära känna honom sådär och lira lite tillsammans och sådär. Sen hamnade jag bakom honom. Och sen körde vi på med den konstellationen. Och sen skulle vi ut på en ganska stor turné. 06. Och då kände väl Patrik att det började bli för mycket. För han liksom, han ville inte spela så mycket som jag och Jocke ville. Så då ville han hoppa av. Och då visste jag av att Martin var bra basist. Jag hade aldrig pratat med honom. Så jag ringde till honom och sa, nu ska du börja mitt band. Först var han negativ och sen var han med på någon spelning och så funkar det bra. Jag heter Martin Engström och jag har spelat med grabbarna sedan 2006. Så då sa jag upp mig från jobbet och åkte på turné. Varför jag spelar i det här bandet, det är ju för att det bär mitt namn. För det första, det känns ju ganska liksom naturligt för mig att spela i John Lindbergs trio. Fast det är inte så att det är bara jag som har en någonting att säga till om i bandet, utan vi är ju flera liksom. Vi är ju ett band. Alltså det är ett förhållande. Vi har ju ett förhållande. Det är som vilket förhållande som helst när man är gift, vad fan som helst. Man bråkar och tjafsar. Och det är klart, det gör man ju ofta liksom. Men sen kan man, vi är ju bra på det sättet att vi säger vad vi tycker till varandra. Tycker inte jag om någonting som John eller Martin säger eller gör så säger jag det. Och sen löser vi det som går jävligt fort liksom. Så där, nej men det funkar, det går som det ska tycker jag. Okej, vad jobbar du innan så? I köket på Åhléns, i restaurang. Hur är det liksom skillnad på livet från att gå ifrån liksom i köket till att bli hårdrockabilly på heltid? Ja, det är som natt och dag. Man behöver inte gå upp och gå till jobbet. Det känns, när man åker ut och spelar känns det som, inte som att man jobbar oftast. Det är att man åker iväg och lever sitt liv som man vill. Ja, i början så var det ju jävligt spännande, jävligt roligt och det var ju någonting nytt liksom. Man har ju velat gjort det hela sitt liv. Jag har inte gjort någonting annat heller än att spela. Jag har inte haft något normalt jobb. Jag hade två somrar tror jag, på hemtjänsten några helger liksom. Eller veckor det ska jag säga. Och det var ju liksom så där, jag tror inte jag skulle klara av det livet. Grabbarna säger det också, du skulle tröttna efter två veckor.
Men att leva ute, alltså att vara ute och spela så varje helg och åka liksom, ibland gör vi liksom 200 mil på 2 dagar. Det är jävligt påfrestande. Både på psyke och fysiskt. Liksom. Man får ont i ryggen jävligt lätt och sådär. Men då är det bra istället att man, vi är ju inget partajband sådär. Vi tar det jävligt lugnt med spriten. Och då orkar man mycket med. Då orkar man ju köra 200 mil. Man orkar gå upp 8 på morgonen efter 4 timmar sömn och köra liksom. Det gör man ju inte om man dricker mycket. Det påverkar ju klart psyket och kroppen liksom. Vad är inspirationen bakom er musik? Ja, jag vet inte. Det har ju varierat lite grann. Alltså, från skiva till skiva så har man väl haft olika influenser. Den första skivan som vi gjorde, den var väl lite så här, nu har man harvat runt i 4-5 år. Har några covers, man har lärt liksom spela mycket, man gjorde några, försökte göra några låtar och ja, man hade liksom en grund stomme då, och då spelar man in det, och sen till nästa skiva då lyssnar man på vad man har gjort, och så börjar man lyssna på lite andra artister och få lite olika influenser, och så här, nu blev det lite mer så, alltså, tredje skivan då har man lyssnat på det och man har, ja, det varierar ju liksom, man får ju olika influenser, vi är ju musikälskare liksom, och man lyssnar på mycket musik, och då har man ett sånt sinne så att man tar åt sig och så gör man något eget utav det liksom. Så att man känner liksom när det är kul att spela en låt, och då ska man väl spela sådana låtar. Det ska inte vara tråkigt. Vilka är influenserna till den nya skivan? Vad har ni lyssnat på nu? Ja, det är väl ganska blandat. Alltså, det är allt ifrån hårdrock till jättegammal rhythm and blues. Man knappt hör vilken tonart det är. Och det är country. Alltså, det är bra musik. Och kan vi inte sätta finger på något speciellt? Så där. Hör något sound som man tycker låter bra och så försöker man liksom hitta på det och så utvecklar man det och lägger sin egen personliga prägel på saker och ting. Mina influenser på den här skivan, det är egentligen, alltså jag har tänkt att jag använder typ mycket av mig själv. Använder mig själv som typ influens och tänka att så, hur spelar jag när jag spelar live? Hur låter det då liksom, känslan? Och sen har jag använt det på skivan att ska bli den känslan live och hårt och sådär. Sen såklart har jag lyssnar ju bara på metall liksom, så då har jag använt lite av den bilden. Jag har gjort hela tiden egentligen, men på den här skivan så har jag använt lite dubbelpedal till exempel. Det har jag aldrig gjort förut på någon skiva. Så då har jag hämtat lite influenser från metallen då, liksom, för att få mitt sound på den här stilen av musik. Det som skiljer oss från många andra moderna rockabillyband, det är väl att vi känner till våran historia. Alltså, det är som jag, Inge, jag kan ju säga det att jag är liksom uppvuxen på grunden. Jag har liksom lyssnat på den här musiken, alltså från bluesen som man knappt hörde vilken tonart det var, fram till dagens hårdrock. Man känner historien bakom det. Och många band som ska börja spela rockabilly tänker, ah, nu lyssnar vi på Stray Cats och så utgår vi därifrån. Och då tappar man liksom, man tappar grunden som man behöver ha för att kunna göra det på riktigt, tycker jag. Eller har jag fel? Det speciella med dem, det är väl att de har i grunden en rockabilly-grund som de står på. I och med att de har ståbas och de kör med halvakustiska gitarrer kanske. Och de har det soundet med sig. Sen väver de in det som faller dem in egentligen. Det finns inga begränsningar. Det kan bli... De puritanerna rynkar säkert på näsan och tycker att det inte är rockabilly vissa saker. Men den finns där i grunden och det är det som är fascinerande tycker jag. Att man vet aldrig riktigt var det kommer att sluta, om man säger så.